Spelare av högsta rang mätte sina krafter. Världselvan från Kanada Miloš Raonic har gjort flest serves på touren i år. Pim har också en servslägga som äter över 200 km i timmen och den tillfälligt comebackande Pim inledde bra, men fotarbetet är inte på topp. Raonic vann första set med 6-2 efter att ha lyckats bryta Johanssons serv två gånger. Pim fick dock ny kraft i andra set. Höll jämna steg med Raonic och fick fram ett tiebreak. Men där blev till slut världselvan för svår. Raonic vann tiebreaket med 7-3 och matchen alltså i två raka set. Men tennistränaren Pim gjorde verkligen inte bort sig. Så här förbannad var världsrean David Ferrer i sin premiärmatch i Stockholm Open. Han förlorade nämligen första set med 6-4 mot den 97:e rankade amerikanen Jack Sack. Men sen hittade spanjoren spelet, vände och vann de två efterföljande seten med 6-3, 6-1. I kvartsfinalen väntar landsmannen Fernando Verdasco. Precis som ni hörde i inslaget, imorgon inleds kvartsfinalspelet. Jädra väder alltså. Kommer plötsligt.